Humle eller malt var jag närmast. Jag vet inte riktigt hur jag ska applicera det här ölet, men det känns som genuint Hongkong. Idag tar smakresan oss österut, närmare bestämt till den före detta brittiska kolonin Hongkong. Där Rickard söker inspiration bland smaker och dofter för att fullfölja sitt uppdrag. Nämligen att brygga en lager inspirerad av den brittiska imperiets krock med den nya världen. Tänk att komma hit för 300 år sedan, seglat till 6 månader på en träbåt. Och komma till den här miljön. Det här är första gången för mig i Hongkong. Och det är överväldigande. Det är en verklig inspiration. Jag känner mig totalt förvirrad. Så mycket intryck. Ja, Hongkong är lika fullt av intryck och spännande smaker idag som på 1700-talet. Och väl hemkommen tar Rickard hjälp för att se vad smakerna i fråga kan ge för inspiration idag. Vad man hade för kryddor här hemma, det var ju som salt. Maten var väldigt salt. Så när alla de här nya smakerna kom så måste det ha varit en smaksensation som till början var förbehållen väldigt, väldigt förmögna människor. Den här tycker jag är lite spännande, stjärnanis. Jag tycker stjärnanisen har en så himla spännande smak. Det är lite lakris, anis, lite pernod. Eller hur? Mm. Den är inte lätt liksom. Men får du något så här, Ja. Vad skulle du para ihop den med för typ av smak? Just den lakritssmaken är ju jättespännande. Ja. Den tror jag man kan få fram. Ja. Finns det humlesorter som har en sån lakrits? Vi ska hitta dem. Det är bra. Hongkong var fantastiskt. Fruktmarknaden, intrycken, lukterna. Och med lisen på ostindiefararen när vi satt och smakade det som skeppet tog med sig tillbaka. Nu känner jag att det är en fruktig lager som ska göras. Det är exotisk humle från USA, kanske något från Nya Zeeland. Balanserar det med lite ljus karamellmalt och en stor giva pilsnermalt. Det kommer bli fantastiskt. Ja, Björn. Det här var fruktigt och gott. Gör något av det. Asiatisk inspiration blir alltså till en fruktig lager byggt på amerikansk humle. Vad hittar Björn på till det, man tror? Man har definitivt amerikanska toner. Alltså mycket, mycket humle. Känns aromatiskt? I näsan definitivt. I munkänslan man får det är ganska fruktigt har den blivit. Så vad säger vi då? Vill vi ha tryck i maten, mycket smaker eller vill man ha det tvärtom? Starka smaker går jättebra. Men det känns som man vill ta det amerikanska temat. De gillar friterat, mycket kyckling, spicy, lite cajun-style nästan. Sen vill vi ha in mögelost. Och någon sorts stark någon ost med bra tryck i. Amerikanskt, kyckling, spicy, mögelostaktigt på något sätt. Nej, men det borde vara jättegott det där. Ja, som vanligt anländer gästerna för avsmakning. Det är förutom Rickard, Erik från Mackmyra, örtspecialisten Lisen och sommelieren Daniela. Idag så är det så att vi ska dricka en fruktig lager. Skål! Den bara doftar tropisk frukt. Mm. Ja, bäska från grape, men liksom sötma. Jag kan nästan känna lite så här. Sötma från typ ananas också. Ja. Alltså... Björn, vad hittar vi här? Ja, vad hittar vi här? Nej, men vi har gjort någonting som är liksom lite spicy och kryddigt. Det är kladdigt och goffigt som det ska vara. Ja. Funderar, du ska med äta det här med bestick? Nej, händerna. Yeah. Händerna. Det här blir gott. Vad, vilka dofter? Det är grönt, har du sett det? Ja, persilja. Ja, det är persilja. Men testa mölen till, alltså shit. Ja. Det här friska som den här ölen ger. Men Hongkong. Dit vill jag åka. Och fantastiska ribs, det är ju... Ja, en alldeles särdeles lyckad mix av asiatiska smaker och svensk ölbryggarkonst, om ni frågar mig.
Och när det ändå är mina åsikter som är i centrum, så tycker jag att ni ska fortsätta följa serien Den stora smakresan, Ostindiefararen. Hej! Om du vill se fler avsnitt av Den stora smakresan, Ostindiefararen, klicka bredvid.